Tjena och välkommen till den sista videon av den här lilla miniserien där jag äntligen kommer att tippa Allsvenskan 2021. Även om första omgången redan har spelats för det här laget, det där fick ni syn på min planering. Men denna video kommer vara väldigt rakt på sak. Jag börjar från 16:e plats och jobbar mig hela vägen upp till första plats på vem som vinner SM-guld. Men vi hoppar bara in i det. Då börjar vi på 16:e plats. Och har ni följt serien så tror jag inte ni kommer bli förvånade över att jag sätter Östersund på sista plats här. Och varför jag gör det är av ganska många anledningar. Men framförallt är för att nu har de ett värvningsförbud. De har tappat mer spelare än man har fått in. Bland annat Isherwood som var nog den enda defensiven som verkligen funkar för dem förra säsongen. Och det säger en del när ens lag är byggt på att tro att detta de är här egentligen ska vara detta i deras ögon. Det ger inte positivt för deras säsong kan man säga. Så jag sätter dem på sista plats och jag tror jag inte är ensam i att göra det. På 15:e plats och den andra nedflyttningsplatsen direkt då är där jag kommer sätta Varberg. Och det är för att jag personligen bara tycker de är för svaga i år. Om man kollar till deras transferfönster så har de i princip sålt ett helt lag och fått in ett helt nytt lag. Men grejen är, det de har fått in tycker jag väger mindre än det de har förlorat. De förlorade Selmani som var poängkung förra säsongen. De förlorade Norlin. Och de fick in Simovic, ja, men det var ett tag sedan han verkligen presterade i Helsingborg. Så om man kan göra det nu, det är väldigt tveksamt. Så därför kommer jag sätta Varberg som 15:e plats. Och ja, jag har helt enkelt inte så mycket förtroende för dem i år om jag ska vara ärlig. På 14:e plats och kvalplatsen så sätter jag Kalmar FF. Vilket om det händer skulle vara deras tredje gång i rad om jag inte misstar mig nu. Och varför jag sätter dem där är för att jag känner bara inte att de är ett färdigt lag. Visst, Henrik Rydström är ny tränare där och vi får se hur han presterar. Men jag tycker bara laget är nästan som byggt som en Anne Bergstrand-lag. Att det är mycket fasta men funkar inte, då blir det väldigt trubbigt. Och deras bästa spelare Nils Fröling är plus ett frågetecken om han ens är kvar efter sommaren. För vi vet att han är en bra spelare och om det ser ut så här för Kalmar kommer han då vilja stanna. Istället för att ta upp nya utmaningar högre upp i tabellen eller utomlands. Det tvivlar jag på. För helhet så tycker jag bara Kalmar ser rätt svag ut på pappret i år. På 13:e plats och att precis överleva Allsvenskan i år sätter jag Sirius. Och varför jag sätter dem där är för att jag tycker de har blivit för svagare i år om man jämför med förra säsongen. De har förlorat två jätteviktiga spelare i Stefano Vecchia och Elias Andersson. Och de har fortfarande Sugita och Björnström, vilket är anledningen till varför jag håller dem uppe i Allsvenskan fortfarande. Och jag gillar även den här värvningen de gjorde av David Mito Nilsson, för jag tycker personligen de behövde förstärka målvaktspositionen. Men samtidigt så är det mycket frågetecken med laget. Kommer Christian Kouakou till exempel att kunna hålla en bättre form än vad gjorde IFK Göteborg förra säsongen? Och kommer Sugita fortsätta hålla en bra klass? Kommer Björnström inte vara ett one year wonder om vi säger så? Så jag sätter Sirius på 13:e plats. Bara för att jag tycker ändå de har lite mer kvalitet än de tre som är under dem för tillfället. På 12:e plats kommer jag sätta den första nykomlingen i år. Och där sätter jag Halmstad. Och anledningen till varför jag sätter dem ändå på 12:e plats är för att på pappret så har de tycker jag ändå ett ganska starkt backlinje med Josef Baff och Andreas Johansson som mittbackar. Men anledningen till varför jag inte sätter dem högre är för att jag har lite frågor om deras offensiv. Håller Boman till exempel fortfarande och det här lånet av Marcus Antonsson, kommer han kunna ur den där slumpen som han hade i Malmö och kunna göra lite mål för Halmstad, eller kommer han fortsätta hålla samma form som han gjorde i Malmö? Så jag sätter dem på 12:e plats bara för att jag tycker ändå de har tillräckligt bra lag för att stanna uppe, men det finns lite frågor offensivt som gör att jag inte sätter dem högre. På 11:e plats sätter jag direkt den andra nykomlingen Degerfors. Och de är lite roliga för jag tycker att de nästan har motsatsen till Halmstad. De har en väldigt bra offensiv men de har frågor defensivt. Offensivt så är det ingen fråga. De har Sargon Abraham som såg bra ut i försäsongen. De har Viktor Edvardsen även om han hade lite konstigheter där med att kunna byta klubb där under transferfönstret så stannar han. De har även lite rutinerade spelare i Nils Bertilsson. Och så spelare med AIK-koppling i Maripo och Gravius. Men samtidigt så
Jag tycker att deras defensiv ser lite läckig ut. Men som helhet tycker jag att deras offensiv väger bra för att de ska kunna ändå sluta solid på en elfte plats och inte direkt åka ner. Jag tror Degerfors slutar på elfte plats. På tionde plats kommer jag sätta förra årets succélag Mjällby, vilket betyder att de går från femte plats till tionde plats och halverar sin tabellplacering från förra säsongen. Och varför jag sätter dem där är för att jag tycker ändå som helhet att de har ett tillräckligt bra lag för att inte ens kämpa i botten. Men samtidigt under transferfönstret så tycker jag de tappade enormt mycket kvalitet. De förlorade Ogbu, Besad Sabovic, Batanero, Agardius, Lövgren med några till. Och där tycker jag att de har förlorat en hel del av sin slagkraft och vad som gjorde dem farliga för säsongen. Så även om de har lite spelare som till exempel Adu och Löken. Adu framförallt gillar jag köpet av bara för att jag tycker han kan bli en bra balans i mittfältet med sin rutin. Men samtidigt så, jag ska försöka inte använda matchen som nu har spelats mot Varberg. Men om man använde Varberg där matchen var lite fort så såg det ganska utlöst ut. Det såg inte ut som att de hade jättemycket att komma med offensivt på det sättet. Så därför sätter jag dem på en tionde plats. Jag tycker ändå de har ett bra lag nog att överleva. Men samtidigt så tycker jag inte att de har en offensiv att kunna hålla med i toppen den här gången i år. Nionde plats. Säg inte Örebro. Örebro. You're joking. Not another one? Oh, for God's sake, I can't honestly... Okej, jag vet. Det är inte nytt att sätta Örebro på nionde plats. Men samtidigt så tycker jag att deras transferfönster är ett perfekt exempel av två små steg framåt, men ett enormt steg bakåt. Och varför jag säger det är för att de fick ändå in Skogård gratis, vilket jag tycker är en väldigt bra affär. De fick in Dennis Hymmet också igen på lån, som var ändå väldigt bra för dem i slutet på förra säsongen. Men samtidigt så förlorar de Nahir Besara och Oskar Jansson, vilket för mig är två jättetapp för Örebro. Och bland annat förlorar man årets målvakt förra säsongen, då vet man att det inte är ett jätterolig affär att få mot sig. Och Nahir Besara, som nog var deras bästa spelare förra säsongen, är också inte med i Örebro längre. Jag tror bara att deras offensiv kommer att ha en liten smäll, med att deras defensiv ändå kommer vara okej och kommer kunna hålla dem långt borta från botten, men jag tror inte de kommer kämpa i toppen heller. På åttonde plats kommer jag nog kanske sätta videons kontrovers, IFK Göteborg. Nu innan ni börjar jaga ner mig med vapen allt vad det gäller, så öpp mig bara. Visst, jag tycker de kommer bli bättre den här säsongen. De kommer få in Berg och Vent i sommar. De har Marek Hamsik i alla fall fram till EM. Och som helhet så kan ändå deras lag bli ansett som har blivit bättre. Men samtidigt så tycker jag att de stora topparna de har blir kontrade av väldigt låga botten. Deras backlinje till exempel är jag inte imponerad av, om jag ska vara helt ärlig. Och nu har det inte hjälpt heller med att Kalle Johansson och Jakob Johansson har blivit skadade fram till efter EM. Och tillsammans med det så är jag inte heller jätteövertygad av Roland Nilsson som deras coach. Han känns inte som en coach som kommer vinna en SM-guld. Han känns som någon som kan avsluta dem ändå och kunna vinna ett par matcher mot topplagen. Men mer än så känns för mycket begärt om du frågar mig. Och därför sätter jag IFK Göteborg i mitten. Sjunde plats kan nog kanske anses som lite kontroversiell också, men jag kommer sätta fjolårets tvåa Elfsborg där. Och varför jag sätter dem där är för att jag tycker inte de har blivit sämre per se, men jag tycker inte de har blivit bättre heller, samtidigt som konkurrenterna runt dem har blivit bättre. Det är så här, de förlorade inte mycket, men det de förlorade kan vara avgörande. Om jag räknar med Jesper Karlsson till exempel från somras, och även deras kapten nu, Sivert Nilsson. Och jag tyckte bara, de ser lite trubbiga offensivt. Visst, jag gillar Frick, men det känns som inte som han har blivit satt i en position där han kommer bli som bäst. Såhär, jag känner Frick är som bäst när han får gruffas i boxen tillsammans med backarna och inte styra spelet. Men det känns lite som en roll han kommer få den här säsongen. Jag gillar ändå dock deras coach Jimmy Tillin. Jag tycker de ser välcoachade ut. Men samtidigt så, eller så känns det inte som att de har tillräckligt med ammunition helt enkelt för att kunna slå alla topplagen höger och vänster, om man säger så. Så därför sätter jag Elfsborg på en sjunde plats. På sjätte plats så kommer jag sätta kanske det mest tuffa laget för mig att tippa i år. Det är AIK. Och varför jag tycker de är så svårtippade är för att
Jag tycker att deras startelva ändå ser rätt intressant ut nu när de har fått tillbaka Nicolas Stefanelli och även får in Milosevic. Men samtidigt så tycker jag också att det finns lite frågor. Ni såg till exempel i min förra video där jag pekade ut Per Karlsson beroende kanske som ett problem och även målvaktspositionen. Och det är det som gör dem lite svåra. Jag ser dem kunna sluta var som helst mellan 10:e och 3:e plats om jag ska vara ärlig. Det är bara så, jag tycker också deras offensiv måste bevisa sig i år. Nu har det blivit 2 raka säsonger där offensiven kan ha varit huvudanledning till varför de blev let down så att säga. Och jag säger bara att AIK måste bevisa sig offensivt. Och så kan jag tycka att sån som Jakob Haugard till exempel måste bevisa mig fel. För jag kan periodiskt tycka att han släpper in lite väl lätta bollar, vilket inte är optimalt för ett AIK som inte ger bort många chanser. Men med Haugard i mål så finns det en risk att det kommer bli rulla in en del mål om man säger så. Och därför sätter jag AIK på en 6:e plats. Men jag kan se dem sluta var som helst mellan 10:e och 3:e plats om jag ska vara ärlig. På 5:e plats så kommer jag sätta IFK Norrköping. Och om jag ska förklara dem så kan jag tycka att deras offensiv ser väldigt stark ut. De har Haksabanovic, de har Jonathan Levi, de har Adegbenro och så vidare. Men samtidigt så kan jag tycka att för att vara ett lika Norling-lag så tycker de ser läckig ut defensivt. Men också har vi ju lite frågor om transferfönstret nu i sommar när namn som Haksabanovic kommer vara väldigt het på marknaden. Isak Bergman Johansson har blivit väldigt ryktad till Wolves nu. Och så och får vi se om de kan ersätta dem med något. Men jag sätter bara IFK Norrköping på 5:e plats för att det är ett lag som jag tror kommer bli ganska så försvagad av sin defensiv som jag inte är jätteimponerad av. Visst, de har Oskar Jansson för att komplettera Isak Pettersson. Men ja, som sagt, jag tror deras backlinje inte kommer hjälpa dem att nå högre än en 5:e plats om jag ska vara ärlig. Så därför sätter jag IFK Norrköping på 5:e plats. Nu innan jag säger min 4:e plats så ska jag säga att allting mellan 8:e och 1:e plats tror jag kommer vara väldigt tajt. Jag tror inget lag kommer liksom kunna dra ifrån ett annat på det sättet att de får plötsligt 10 poängs försprång. Jag ser det här kunna bli mycket som en 2019-säsong att många lag kommer kunna vinna guld in i det sista. Men på 4:e plats så kommer jag sätta en av guldfavoriterna i år, BK Häcken. Och varför jag sätter dem där är för att jag inte längre kommer falla för deras hype. Jag har haft många år tidigare där jag har trott på deras hype, så sen som 2019 till exempel. Så jag följer för deras hype att de kunde ändå sluta på en 3:e, 2:a, kanske till och med SM-guld om allting gick rätt. Men så slutar de på en 5:e, 6:e plats där. För mig känns Häcken som ett lag som har svårt att hantera press. Nu ser vi också att de är en av absolut högt tippade som guld. Och ja, det är bara så, jag har blivit ärrad av Häcken för många gånger för att kunna sätta dem högre, eller kunna sätta dem som en 1:a plats, även om jag ser varför folk gör det. Jag tycker ändå de har gjort bra inköp med Jeremejeff, Heinz ändå sett hyfsad ut. Och så kommer Pontus Dahlberg tillbaka. Men samtidigt så, nu i premiären till exempel, så förlorar de mot Halmstad, vilket är en match man måste vinna om man ska vinna guld så att säga. Och därför sätter jag Häcken på en 4:e plats. För jag har helt enkelt blivit ärrad av dem för många gånger. På 3:e plats och Lilla Silvret, även om jag inte fattar varför det heter Lilla Silvret. Det låter som en korpenledare som ger ut diplom till allihop för att de deltog och tyckte de var duktiga. Om Lilla Silvret är det. Och på 3:e plats då så sätter jag Hammarby. Och varför jag sätter dem där är för att de gjorde inte jättemycket under den gångna transferfönstret på det sättet. Men det de gjorde tror jag kommer hjälpa dem lyfta enormt. Jag ser redan nu med Astrid Selmani att det känns inte som att Bayern har den där samma mentalitet man hade förra säsongen. Att så fort det gick dåligt så hängde man med huvudet. Varje gång jag kollar på Bayern känns det som att de kämpar in i det sista. Vi såg i kuppen att de hade en hel del motgångar, men de gick emot dem. Tyvärr nu för mig som bajare i första omgången så föll man i sista minuten mot Malmö, men man kämpade in i det sista. Och det är någonting i mig som säger att Hammarby kan ta en 3:e plats här. Kanske till och med kämpa om guld om allt går rätt. Vilket nu inte gjorde i premiären, men det pratar vi inte om här. Jag tror bara också att någon som Fjolesson till exempel kommer kunna hjälpa Bayerns defensiv väldigt mycket. Jag märker redan nu att även om det inte är
oläckigt på det sättet, så känns det ändå mer lugnt. Och det känns som att över 30 matcher så kan Bayern få sin bästa defensiv på ett tag. Jag gillar även Astrid Selmani. Jag tror David Akim kan bli väldigt bra köp. Och jag gillar till och med ungdomar som har kommit upp i Aziz och Hudo. Därför sätter jag Bayern på en tredje plats, för jag tror de har gjort mycket rätt för att kunna klättra i tabellen i år. Och nu så har jag bara två lag kvar, och jag tror ni kan lista ut vilka två det är. Malmö och Djurgården. Och ja, jag kommer tippa Djurgården högre än Hammarby i år, även om det svider i själen att säga det som Hammarbyare. Men en av de här två tror jag kommer vinna SM-guld i år, även om jag tror att allting mellan första och åttonde plats kan bli väldigt tajt. Men den jag tror kommer på andra plats i år är Djurgården. Varför jag säger Djurgården på andra plats är för att jag tycker att under försäsongen de har faktiskt sett väldigt bra ut. Visst, de har mött väldigt mycket superettan och division 1-lag i kuppen på hemmaplan. Men samtidigt så känns det som att det är spelare i truppen som har tagit kliv framåt. Framförallt Chilufya. Det känns som att någon som Elias Andersson har kommit in rätt, och Schüller också. Och det känns som ett generellt farligt lag som kan ge mer. Anledningen dock till varför jag inte sätter dem som SM-guldvinnare här är för att jag tycker deras forwards måste bevisa att de kan sätta upp siffror som skulle kunna utmana i skytteligan i Djurgården. Holmberg var ändå okej förra säsongen med 8 mål. Kujovic hade lite problem med produktionen förra säsongen. Och så Joel Asoro, kommer han funka in i Djurgårdens system på det sättet? För till exempel, för han får man liksom inte så här en inläggsgrej, om man säger så. Det är inte så att man köper honom och får vinna nickar varje dag. Det är en spelare man får djupled, vilket ändå ger en intressant dimension till Djurgården. Men för nu så sätter jag dem på andra plats, för det finns lite frågetecken där. Och då vet ni att jag sätter Malmö FF som svenska mästare för 2021. Och Malmö är Malmö, det ska man säga. Malmö är så här, de hade en väldigt frågesattbar försäsong. Men mot Hammarby, även om Hammarby kan ha varit trött efter två matcher på en vecka, så såg de ändå bra ut. De har ett väldigt bra lag och en brutal vinnarkultur i den där föreningen. De har kanske allsvenskans bästa spelare i Christiansen, om man inte räknar Hamsik nu. Och de har Toivonen som är väldigt bra. De har ett generellt väldigt bra lag med en bra bredd. Såklart kan det finnas frågor nu till sommaren med Ahmed Hodzic, om han kommer vara kvar i klubben, vilket jag till 99% inte tror. Och så har de frågor på Johan Dahlin om han kommer tillbaka, och om Marco Johansson är bra nog för att fortsätta hålla posten i målet. Så, men trots allt detta så sätter jag Malmö som en guldfavoriten i år, bara för att Malmö är Malmö. De vet hur man vinner den här ligan vid det här laget. Och där har ni min tabell för 2021. Jag tror att Malmö vinner guld. Jag tror att Östersund och Varberg åker ur i år. Och generellt så tror jag att det kommer bli en väldigt tajt säsong i år. Det finns såklart väldigt mycket anledningar varför varje lag i topp 8 i alla fall skulle kunna vinna SM-guld. Det är helt enkelt vad jag har att säga om årets allsvenska säsong. Den är ovis, och jag är inte förvånad om jag skulle kunna mixa upp hela topp 8 totalt. Men det var allt för denna video. Om ni gillar den, kom ihåg att likea och prenumerera om ni inte redan har det. Om ni inte gillar den, dislikea och lämna gärna en kommentar och förklara varför ni gjorde det, så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.